Gud vad jag är trött. Jag har snosat mitt alarm i mer än en timme. Men alltså, jag kan verkligen inte somna på kvällarna. Och sen så sover jag så jävla dålig på natten också. Och då är det inte det lättaste att gå upp 6:30 liksom. För då har jag typ inte sovit någonting. Ligger du i nya soffan, Siri? Alltså hon låg här igår kväll hur länge som helst. Och hon brukar liksom inte ligga i soffan direkt. Så hon tycker verkligen om den. Jag har testat att ge dem 2 matskålar. Men ingen av dem vill äta ur den. Jag har en fråga. Måste man klippa gräsmattan varje dag? Idag ska ni få vara med på en liten fixardag. Jag har flera olika saker som jag behöver göra. Bland annat pedikyr, handla mat, städa upp här hemma. Det var något annat också. Men vi ska kolla väderrapporten för dagen. Det står att det inte ska regna idag. Så jag ska våga att måla 2 lager lasyr på några av brädorna som jag har sågat upp. Jag ska passa på. Gräsklipparen, barnen. Jag var också rädd för gräsklipparen när jag var barn. Jo. Alltså det ser inte bra ut, det är så mulet och molnen är typ svarta. Så, alltså det skulle inte förvåna mig om det börjar regna. Men då blir jag så ledsen. Jävla skitväder. Alltså, jag saknar de där veckorna när det var liksom jättevarmt och sol varenda dag. Och det bara typ så här regnade någon gång på natten. Jag behöver det just nu. Mitt bygge går åt helvete! Under tiden som jag väntar på att lasyren ska torka i några timmar innan jag kan göra lager nummer 2. Eller om jag behöver flytta in dem för att det börjar regna. Så ska jag ta mig an mina fötter. Jag har väntat alldeles för länge med att fixa mina tånaglar. Alltså jag hatar att inte ha fixade naglar. Alltså jag känner mig bara så jävla obekväm. Och alltså jag vet inte, jag mår så himla mycket bättre när jag bara så här tittar ner typ på mina fötter eller typ mina händer och liksom så här naglarna är fixade. Så jag försöker liksom alltid ha fixade naglar. Men alltså jag har inte hunnit de senaste veckorna. Så nu måste det bli av. Typ allt i vårt kök är slut. Jag hade egentligen behövt storhandla den här veckan. Men den här veckan är det midsommar och jag tänker inte storhandla. Typ allting kommer ju vara slut och så här. Så jag får ta det nästa vecka. Så jag ska bara handla liksom till midsommar och till nästa vecka. Jag ska försöka slänga ihop en liten lunch här på det jag kan hitta. Jag tänker att vi kör 2 ägg. Så ska jag så här mosa sönder om det går. Lite sådär. Lite äggmos. Sen så har vi lite majonnäs. Nu står ni på mitt salt och peppar. Ni får sitta där. Ska vi salta. Och lite svartpeppar. Och blanda.
två brödbitar. Jag ska bara bre på lite margarin här. Ska jag lägga på lite salladsblad. Ska bli gott med lite grönsaker. Sen så har jag faktiskt lite tomat. Sådär. Ser ni ens? Och sen så lägger jag på den här äggblandningen. Tada! Klart. Jag har virkat färdigt den här tröjan helt nu. Och jag blir faktiskt jättenöjd med den. Så här ser den ut. Det enda jag inte har gjort är att jag inte har steamat den. Jag ska göra det sen. Och det är sånt måste att göra. Att man så här blockar den. Och då kan man använda den steamer. Så blir den liksom mer följsam. Nu är den ganska så här styv liksom. Och det är grejerna när det är så här nyvirkat. Men jag ska göra en matchande kjol till den här. Och den kommer vara lite så här improviserad. För jag har inget mönster. Eller jag har aldrig haft ett mönster. Jag följde en tutorial på den här. Men jag har liksom ingen tutorial på kjolen. Så jag får improvisera lite. Men jag kommer använda mig av samma liksom, teknik som jag använde på tröjan. Nej! Kuken! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh my god, alltså jag kan inte räkna maskor. Det blir aldrig rätt. Och så råkar jag dra upp dem. Jag vet inte hur många jag hade. Men det här får nog... Jag tror att det här får bli bra. Ska vi alla sitta här tillsammans? Vad mysigt. Börja inte bråka nu. Siri. Nej, Siri. Siri, låt henne vara. Siri. Nej. Siri. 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 Låt henne vara. Lägg den ner igen. Alltså jag har inte kommit långt, men alltså jag har typ såhär, jag vet inte vad jag gick vilse i mitt garn och det blev inte bra, jag fick ta upp det och så blev det dåligt igen och sen, ja, inte en bra virkdag helt enkelt. Men så här långt har jag kommit, så det är liksom så här, det här är ovandelen av kjolen, sen kommer det vara typ så. Och sen så har jag påbörjat mönstret som jag ska ha här liksom. Så det har blivit en kant och sen så har jag hunnit en hel rad och påbörjat en andra. Så inte super långt. Men, jag tänkte faktiskt gå och fixa mig. Ta på mig lite smink och kläder. För det har jag inte gjort idag. Jag ska bara göra en supersnabb sminkning. Så jag tänkte faktiskt att jag skulle visa er den. För att jag har gjort den här lite så här senaste. När jag känt att jag så här, jag vill ha någonting. Ja. Men jag kanske så här inte orkar göra värsta glam sminkningen. Och sen nu särskilt också när det är så varmt. Så är det så jävla jobbigt. Inte för att det är så varmt idag och jag fryser som fan. Men alltså så här under sommaren. Då är det inte så bekvämt att ha mycket smink. Tycker inte jag. Så jag kan visa er. Just nu är jag jätteblek för typ all min brun utan sol är borta. Så det här är lite mörkt för mig just nu. Men jag har inte orkat smörja in mig. Och den är typ snart slut så jag tror inte ens det är till hela min kropp. Men, jag börjar med BB cream. Och det är ju perfekta sminket året om tycker jag. Det är mycket bekvämare än en foundation. Och jag tycker det ser mer
naturligt ut. Jag har ett nytt sätt som jag applicerar den här på som jag faktiskt inte har gjort innan. För innan har jag bara så här smörjt in med händerna. Men jag har faktiskt börjat använda en borste så här. För jag tycker att det blir lite mindre täckande då. Sen tar jag sminksvamp och går över för att få bort alla ränder. Och det här går så snabbt att göra. Det här är typ så här 10 minuters sminkning. Går att göra snabbare också faktiskt. Men jag gillar inte att stressa. Efter det här så tar jag en krämbronzer. Jag skiftar lite emellan olika. Men jag har den här från Kaja. Tycker inte om den här. För att jag tycker att den blir väldigt fläckig. Men jag har den. Jag vill använda upp den. Så ja. Det är den jag använder. Och jag brukar ta ut den så här på ett lock. Och så jobbar jag in den i min sminkpensel. Och sen så lägger jag ut den i ansiktet och idag använder jag lite mindre än vad jag brukar för att, som sagt, jag är mycket blekare nu än vad jag har varit de andra dagarna. Och den här är ganska mörk. Det fulaste jag vet är så här att vara liksom helt jävla orange efter en bronzer. Jag vill bara liksom få lite färg. Och den här är fram på gränsen. För ja, den är lite väl orange just nu, men jag får väl ta mig i kragen och köpa en ny brun utan sol lotion. Jag får köpa på mig några förpackningar när vi ska till GKs. Men det är ett tag tills dess. Vi ska nog göra det på Sebbes semester. Men han har inte semester förrän i augusti. Men det går snabbt. Snart är det jul. Sen något som jag inte brukar göra, men som jag har börjat göra. Det är att ta concealer. Och jag är ingen concealer-användare direkt. Utan jag brukar alltid skippa det. Jag, ja. Alltså jag tycker oftast att det bara så här blir alldeles för kakigt liksom. Men eftersom att jag lägger mindre BB-cream än vad jag brukar göra, så tycker jag att det här funkar bra. Och sen så tycker jag även om att göra det här bara för att blanda ut bronsen lite efteråt. Men jag använder bara pyttelite, för som sagt, jag gillar inte känslan av concealer. Jag tycker bara att det blir alldeles för mycket. Särskilt under ögonen. Jag brukar inte använda concealer där. Men jag vill så här blanda in den i bronsen. Och sen även här också för att blanda ut bronsen. Ett hår i ögat. Sen så sätter jag det här med puder. Och mitt absoluta favoritpuder. Alltså jag kan typ inte använda något annat puder. Inget puder blir så fint som det här pudret. Elf's Halo Glow Setting Powder. Det går typ inte att få tag på i Sverige. En gång om året så brukar Elf ha så här 50% på sin hemsida. Och alltså på deras amerikanska hemsida. Och då brukar jag passa på att köpa grejer från Elf som jag tycker om. Som jag liksom använder ofta, typ deras setting spray. Och då brukar jag såhär, jag gjorde det, måste vara förra året. Då köpte jag typ såhär 5 stycken setting sprays. Jag köpte andra grejer som jag tycker om. Jag tänker, i år, när det händer, det borde fan vara snart. Så tänker jag ska köpa setting sprays igen och sen ska jag köpa det här pudret. För att, ja, alltså jag kan inte använda något annat. Jag blir besviken varenda gång jag använder något annat puder. Jag tar inte super mycket. Utan jag tar bara lite så här i korken. Kör runt den. Jag börjar alltid här på halsen. För jag vill sätta det här mest. För att, alltså så att det inte kommer av lika lätt på kläder och sånt. Och sen börjar jag så här stryka på ett lager. Lite snabbt i hela ansiktet. Och alltså det ser liksom inte pudrigt ut med det här pudret. Det ser inte ut som jag har lagt på puder. Och det är det jag älskar med det. Jag kör lite snabbt rå och highlighter. Jag tror inte man kan köpa den här rougen mer ens. Men jag gillar så här rougen som har alltså skimmer i sig. Så att det blir lite som en highlight med det också. Jag gillar inte matta produkter. Utan jag vill ha ett litet glow. Alltså särskilt så här också, ju äldre jag blir så gillar jag mer och mer produkter som är glowiga. Just för att det passar min hudtyp mer. För alltså så här, ju äldre man blir, alltså ju torrare blir ju huden och man får ju rynkor och grejer. Och det syns mindre då. Jag hade aldrig kunnat sminka mig som jag gjorde när jag var liksom 16 typ. Det hade sett för jävligt ut. Jag kör så överallt. Och sen setting spray, favoriten från Elf. Inget
klor den här. Alltså jag har använt den här i mer än 10 år. Just när jag ska göra den här supersnabba sminkningen så gör jag liksom ingen ögonmakeup eller så här direkt. Annars är det nu jag hade gjort ögonen om jag skulle göra ännu mer. Alltså sen den här basen brukar köra varje gång jag sminkar mig. Men sen när jag känner för det så gör jag liksom mer en ögonsminkning med ögonskugga och allt sånt där. Men om jag inte ska göra det så bara jag kör liksom mascara och ögonbryn. Och den här mascaran tycker jag inte om. Jag har 2 mascaror som funkar på mig. Vad fan heter den? 38 graders mascara från... Varför det så glömmer jag bort vad märket heter. Men den funkar för mig. Och sen så har vi denna L'Oreal Soul Couture mascaran. Alla andra mascaror som ska vara så här typ mascaror. Alltså de funkar inte. Typ som den här Telescopic. Jag får svarta märke hela vägen här under ögonbrynen med den här. Och då är jag också alltid så här jättenoga när jag gör ögonsminkning att jag lägger på en så här superuttorkande primer. Jag lägger på puder, jag kör baking på ögonlocken och ändå typ så här efter en timme så blir den här så svart. Så gillar inte denna. Faktum, jag köpte 2 för att det var extra pris. Och jag bara, okej, jag ska ta den billigare. Det var superdumt, så jag tror nog att den andra, jag ska nog bara ge den andra till min moder. För att jag vet att hon använder den här. Eller jag tror det i alla fall. Så hon får det. Hon får få den och så ska jag köpa den här. Jag tror om för att den här suger kuk. Och sen ögonbrynsprodukten som jag använder är från Maybelline, tror jag. Brow Tattoo. Jag är en pomade-älskare. Alltså, ingenting är bättre än en pomade. Jag bara fyller i ögonbrynen lite lätt. Jag och Sebbe ska inte göra någonting speciellt på midsommar. Alltså vi orkar inte göra någonting. Vi har blivit inbjudna. Det var jättesnällt. Men vi har tackat nej. Alltså nu kan jag bara prata för mig själv. Men jag är så trött. Och det har liksom varit så full rulle i flera månader. De senaste veckorna har vi också så här, vi har varit iväg mycket. Vi har inte haft en endaste helg typ så här lugnt hemma. Utan det har verkligen varit sak på sak på sak på sak på sak. Och typ jag har aldrig lediga helger egentligen. För att det går liksom inte ihop med mitt uppladdningsschema. Så alltså jag känner bara att jag orkar inte göra någonting. Och jag känner också att jag behöver fixa mig jobbgrejer. Så jag har heller inte tid att så här åka iväg och sen behöva ha vilodag i typ 2 dagar efteråt. Och ja, allting tar så himla mycket energi. Så ja, jag sa det liksom redan för en månad sedan minst. Jag bara, jag orkar inte göra någonting. Och så vill jag göra någonting. Då får jag göra det själv. Han kände samma sak som jag. Så vi vill inte ha någonting planerat. Vi vill bara vara hemma. Och vi vill ta det lugnt och vi vill kunna göra det vi känner för den dagen. Fan vad kan man ska hoppa. Men vi bestämde oss för att vi vill i alla fall äta någonting gott. Och liksom så här, fira lite själva genom att göra lite rolig mat. Så jag har faktiskt skrivit en liten meny tills dess. Jag ska vlogga på midsommar. Ni får ju se det här lite i efterhand. Men ni kommer få se det. Och så får ni vara med lite när vi lagar mat och sånt. Men vi ska ha i alla fall en midsommarlunch. Och då ska vi ha sill. Inte för att jag äter det, men Sebbe ska alltid äta senapsill. Vi ska ha ägghalvor med majonnäs och dill. Vi ska göra ett potatispaket. Och sen så ska vi ha räkor till. Sen ska vi ha en liten middag. Och då blir det lite så här plockmat. Vi ska göra Hawaiian buns. Det har vi velat testa skitlänge, sa Sebbe. Vi ska ha vattenmelonsallad, vi ska ha ost med kex, vi ska ha lax och vi ska ha potatissallad. Och sen till efterrätt så ska vi ha jordgubbstårta. Så det är lite till det här jag ska handla. Och sen även lite annat. Men alltså jag är så taggad på fredag, för jag är så taggad på att göra all den här roliga maten. Och hur taggad på att äta maten. Jag älskar så här plockmat och ja. Det kommer bara bli så himla mysigt. Och det ska bli så skönt att inte göra någonting. Och sen så här, dagen efter så kommer jag ha energi till att göra annat. Exempelvis det här jävla kattnätet som jag känner att jag behöver försöka få färdigt så snabbt som möjligt. Min plan var egentligen att det skulle vara färdigt till midsommar. Så att vi liksom kunde typ sitta ute på balkongen och äta. Men alltså det har ju inte gått att
lyckas med det. Så nu är målet att kanske få det färdigt inom typ 2 veckor. Mm. Vi får se om vi lyckas med det. Lite på Tovas favoritprogram. EM-fotboll i Tyskland. Kul, Sebastian. Här har ni shoppingen. Det är ju ett helvete att handla så här samma vecka som det är en högtid, för det är så mycket folk. Ja, jag var på Lidl först. Där var typ allting slut. Och sen efter det så var jag på Maxi och där var det överfullt. Det tog typ så här 10 minuter att komma in på parkeringen. Det tog även typ 10 minuter att ta mig ut från parkeringen sen jag var färdig. Och sen alla gamla människor i affären som så här. Alltså de har ingen som helst koll på sig själv. Alltså så här, de har ingen hum om hur jävla mycket plats de tar upp. Och hur jävla mycket de är i vägen. Alltså så här, noll respekt för sin omgivning. Jag blir så jävla irriterad. Typ så här, ställer sig i en grupp mitt i en gång och står och pratar. Man bara, alltså det här är inget nöjesfält. Det här är Ica Maxi. Jag blir galen. Här har vi lite godricka, 3 olika chips i mat, grädde, räkor, ananasjuice, citronmajonnäs, bulgur, lax, jäst, potatissallad, yoghurt, toast, dill och gräslök, potatis, jordnötter, vattenmelon, ägg, lite nudlar, kex, falukorv, senapsill, sylt, mjölk, ost, brieost, mozzarella, salladsost, någon lufttorkad skinka, smör, margarin, rödlök och till sist en citron. Hur många gånger har inte jag bytt kläder idag? Men jag var tvungen att ta på mig byxor med liksom fick. Och nu när jag skulle iväg, för annars har jag ingenstans att ha mobilen. Nu är jag helt slut. Alltså jag är så taggad på all mat vi ska ha på fredag. Imorgon ska jag göra tårtbottnarna så att de är klara. Och jag tror också att jag ska göra, alltså sätta ihop tårtan. Så jag ska göra vaniljkrämen och jag ska jag ska lägga i sylt. Och liksom sätta ihop tårtan och sätta in i kylskåpet. Och sen på fredag på kvällen så lägger vi på grädde och jordgubbar. Vi ska köpa jordgubbar på fredag istället för, alltså jag såg så många som liksom köpte hur mycket jordgubbar som helst idag. Jag tänkte bara, alltså de kommer typ vara mögliga på fredag. Alltså så här, jordgubbar är ju värdelöst att köpa. Det kvittar ju vad fan man gör med dem. De blir gamla så snabbt. Så jag vågar inte köpa jordgubbar i förväg. Som jag sa innan så ska jag ju baka tårta. Men jag ska ju liksom inte göra en stor tårta. Det är bara jag och Sebbe. Och vi vill inte äta tårta i en vecka efteråt liksom. Så jag tänkte att jag ska försöka bygga en egen form. Jag tänkte att jag ska använda typ den här som referens. Det borde ju gå att liksom kunna få ihop någonting. Lite spännande. Sluta klas på soffan. Jag tänker att det behöver inte vara perfekt. Men bara så att man liksom får den här lite runda formen. Jag vill väldigt gärna göra en rund tårta, för jag tycker det är fint. Och man kan ju sätta in det här i ugnen liksom. Utan att
går åt helvete. Jag tänkte att jag bara ska förstärka den lite. Så att den liksom håller formen. Och så tänker jag att jag sätter i bakplåtspapper. Och sen häller på smeten. Så typ så här. Så borde det ju ändå hålla sig bra, eller? Och sen så kan jag kanske dela upp den i 4 eller 3 lager. Och sen bygga ihop det till en tårta. Jag har ändå förhoppningar. Jag tror det kan bli bra. Så här ser brädorna ut. Alltså jag är så nöjd med lasyren. Jag tyckte faktiskt att den här var jättesnygg. Fortfarande lite klätigt, men jag ska ta in dem nu. Kolla här. Här är en buse. Jo, har kvar plasten. I. Så blir toast. Ser jättegott ut. Men jag ska gå och duscha. Så det får vara allt för idag. Ni får ha det jättebra, så ses vi i nästa gång.